Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Dessutom har ni filmer eller bilder till varje nyhet som ökar er förståelse. Förutom det har vi en ordlista med de svåraste orden från nyheterna och de är förklarade på lätt svenska. Ni får 2 frågor till varje nyhet och en diskussionsfråga som ni jättegärna får lov att skriva er åsikt i filmens kommentarsfält. Ni hittar rätt svar till frågorna under filmen i filmbeskrivningen. Vi har kommit till första nyheten och den har rubriken Sverige är mest jämställt. Okej? Men först börjar vi titta på vår ordlista här uppe. Jämställt. Det är att kvinnor och män har samma rättigheter och möjligheter i samhället. Rättvist, det är när något är lika och rätt för alla. Om vi har barn, då är det ju viktigt att vara en rättvis förälder. Att alla våra barn får exakt lika mycket kärlek, leksaker eller pengar eller vad det nu är. Internationell, det är något som handlar om flera länder eller alla länder i världen. En funktionsnedsättning, det är ett långt ord, det är när kroppen eller hjärnan fungerar på ett annorlunda sätt som kan göra livet svårare för människor som har en funktionsnedsättning. Hemarbete, det är hemsysslor, arbetsuppgifter som man gör hemma. Till exempel städning och matlagning. Här kommer första nyheten. Den 8 mars var det internationella kvinnodagen. Dagen handlar om att kvinnor och män ska behandlas lika. Europeiska unionen, EU, har bestämt att kvinnor och män ska behandlas rättvist. Det ska finnas jämställdhet. Kvinnor ska ha samma möjligheter som män att få jobb, att tjäna pengar och att studera. Varje år gör experter från EU en undersökning om jämställdhet. Årets undersökning visar att det har blivit mer rättvist mellan kvinnor och män i många länder. Men det behövs fortfarande arbete för att uppnå total, alltså exakt jämställdhet. Sverige är det land i EU där kvinnor och män behandlas mest rättvist. Sverige är nummer 1 i årets undersökning. Fler män än tidigare säger att de utför arbete hemma som personen här i filmen. Men kvinnor gör fortfarande mest hemarbete. EUs undersökning visar också att det har blivit mer lika och alltså hur kvinnor och män i Sverige mår. Men både fler kvinnor och fler män säger att de mår sämre än tidigare. Det är ju väldigt dåliga nyheter. Personer med funktionsnedsättningar uppger oftare
att de mår dåligt. Också kvinnor som är födda utanför Sverige säger ofta att de inte mår bra. Så är livet för kvinnor i Sverige. Här kommer lite fakta och information om kvinnornas liv i Sverige. Kvinnor i Sverige lever i genomsnitt 4 år längre än vad vi män gör. Och 47% av politikerna i Sverige är kvinnor. 81% av kvinnorna i Sverige har blivit dåligt behandlade sexuellt. Det är inte bra. Fler kvinnor än män studerar vid högskolor och universitet. Det är intressant fakta, eller hur? Att fler kvinnor har högre utbildning än män. Eller fler studerar just nu i alla fall. Kvinnor tjänar ungefär 24% mindre än vad män gör. Så att där är det inte rättvist fort än. Vi har lite bit kvar där. Och fler kvinnor än män städar, lagar mat och gör andra sysslor i hemmet. Informationen är från EUs undersökning från 2024. Okej. Vi går till frågorna till nyheten. Nummer 1. Vilket land är mest jämställt enligt EUs undersökning? Fråga 2. Vilka grupper säger ofta att de mår dåligt enligt undersökningen? Och nu en ny sak. Det är en diskussionsfråga där ni får chansen att skriva era åsikter under filmen i filmbeskrivningen i kommentatorsfältet. Tycker du att du lever i ett jämställt land? Det kan vara om du bor här i Sverige eller i Italien eller Tyskland. Jag vet att många som tittar på min kanal också bor i andra länder. Berätta, lever ni i ett jämställt land, i en jämställd relation? Berätta och dela med er av era erfarenheter. Det är mycket intressant att få läsa det. Innan vi går vidare har jag en jättepositiv nyhet. Och det är att jag äntligen är klar med ett nytt häfte som heter Träna läsförståelse. Och nu säljer jag mina 3 häften i ett paket för 199 kronor. Man får studieplaneraren där det finns grammatikregler, övningar, studieplanering och studieteknik. Det finns också textmallar och inspirationstexter. Och i mitt nya häfte finns det 28 läsförståelsetexter som det är blandat faktatexter, statistik, skönlitteratur och tidningsartiklar där ni kan träna er läsförståelse och svara på frågor och sen själva rätta frågorna med facit som är längst bak. Ni får också ett häfte med 21 skrivövningar som ni kan studera hemma med. Tänk nu att de här böckerna, det är nedladdningsbara pdf-filer. Så när ni köper det här häftet så får ni 3 filer som ni laddar ner på datorn och som ni kan skriva ut och sen skriva hemma. Så det är alltså inga fysiska böcker utan det är en fil som ni kan sen skriva ut. Då går vi vidare till vår andra nyhet. Och den har rubriken Fler unga har högt blodtryck. Vår ordlista, blodtryck, det är hur hårt blodet, alltså vårt hjärta, hur hårt det pumpar runt vårt blod. Och här, jag vet inte om ni kan se, det heter blodkärl. Och det i blodkärlen, det är här vårt blod transporteras. Och när vi har högt blodtryck, då betyder det att hjärtat pumpar för mycket. Det är för högt tryck och det finns risk att våra blodkärl blir skadade. Risk, alltså en chans att något dåligt eller farligt händer. Stress
är en känsla av oro eller press, ofta på grund av att man har mycket att göra. Alkohol, det är en dryck som öl, vin eller sprit som kan påverka kroppen och hjärnan negativt om man dricker för mycket. Här kommer nyheten. Idag har många fler unga vuxna högt blodtryck än för 20 år sedan. Det visar en ny undersökning från Folkhälsomyndigheten. Att ha högt blodtryck är farligt för hälsan. Det ökar risken att dö i sjukdomar som handlar om hjärtat och blodkärlen. En orsak till att flera unga har högt blodtryck kan vara att de rör på sig mindre och att de väger mer än vad de ungdomar gjorde tidigare. Att väga för mycket gör att risken för att få högt blodtryck ökar. Alltså risken ökar. Men det kan också bero på att läkare har blivit bättre på att hitta högt blodtryck hos unga människor. Du kan minska risken för högt blodtryck genom att hålla koll på din vikt, röra dig mer, äta mindre salt, stressa mindre och att inte dricka alkohol. Okej, här kommer frågorna. Nummer 1. Varför är det farligt att ha högt blodtryck? Och nummer 2. Vilka tips skulle du ge en vän som vill undvika att få högt blodtryck? Vad kan man göra om man inte vill få högt blodtryck? Och vår diskussionsfråga, skriv och dela med dig av dina åsikter. Varför tror du att fler ungdomar har högt blodtryck nu jämfört med innan? Finns det några andra orsaker än vad som nämns i nyheten? Har livet och samhället förändrats på något sätt? Ser du några trender och har några idéer till varför att fler unga vuxna får problem med högt blodtryck? Skriv och kommentera. Tack för att ni lyssnade på Nyheter på lättsvenska.